Nej men tjolatsch och fladdring på er mina godingar. Välkomna tillbaka till kanalen, välkommen till kanalen om du inte varit här sedan gammal. Och ni vet att alla prenumerationsknappar och plingplongklocka sitter och allt sånt där, va? Kanon! Och så blir som vanligt sketaglad om här tummen upp är blå istället för grå. Idag ska vi ta och snacka om, som vi ser i titeln, varför jag troligtvis kommer vara single forever. Vi har ju en lite vänskaplig relation här, va? Så jag ska snacka till er, precis som jag skulle snacka med min bästa polare. För så här är det, va? Det är lite roligt för att i vanliga fall när folk pratar om vad de söker i en relation så brukar ju rent generellt nu man dra sig till motparten så att man har något som kompletterar den. Jag ska bara ta en klunk cola. Men grejen är att jag känner inte att jag behöver någon som kompletterar mig slash lyfter upp mina bästa sidor och minskar på mina dåliga sidor. För jag är redan där exakt. Det jag vill vara som människa. Är det lite egenkärt då att säga att jag önskar någon som är exakt som mig? Jag vill ha en kopia av mig själv, precis så som jag funkar och är. Det vore fan drömrelationen. Så därför känns det som att, ja, jag kommer vara single forever. Och härligt talat just nu så känner jag att I'm fine with that. För jag vet precis vad jag vill ha. Och jag tänker inte nöja mig med mindre. Tror det? Absolut inte. Det tycker jag inte någon ska göra. Man ska absolut vara kräsen och ha sina kriterier. Inget fel med det. Det är bara bra, det tyder på självsäkerhet. Jajamensan. Helvete, jag törstig då. Så alltså. Jag önskar ju då någon som, om vi börjar med sakerna, kriterierna som jag vill att personen ska uppfylla. Så har vi jävligt lång stubin, precis som mig. Inte gnäller för små saker. Tar det mesta med ro. Tar det mesta med klackspark så att säga. Go with the flow. Någon som klickar jävligt bra med min familj. Och jag vill känna att jag klickar jävligt bra med den personens familj. Sådär ja. Vänta. En till. Så. Färdig. Någon som absolut inte är pryd. Någon som är lika frispråkig som mig. Någon som inte har några problem att bjuda på sig själv som mig. Någon som inte har några problem att låta andra skratta på ens bekostnad. Någon som har humor. Någon som är rolig. Gärna någon som ger mig skrattkramp i magen. För humor, det är det jag tycker är mest attraktivast. Och gärna lite galen humor som sådana, va? Lite äventyrslysten. Gärna lite adrenalinjunkie. Precis som mig. Dra iväg och hoppa tandemhopp och sådana grejer, va? Gärna någon som har ett brinnande matintresse. Som man kan stå och laga nice mat ihop med. En kreativ själ, precis som mig. Jag fotar, jag håller på med YouTube. Jag älskar att hålla på med smink, hår. Allting som har med kreativ skapande att göra. Måla, etc, va? Så gärna någon som är kreativt inriktad. Någon som har ett enormt tålamod. Vad mer? Ja, självklara. Någon som är trogen och lojal. Och ja, med trogen så menar jag fullt ut. För vad jag räknar som otrohet inkluderar flörtiga kommentarer under andra tjejers Instagram. Mm. Praktiskt taget sexchatta med andra folk på nätet. Mm. Och hitan dejten, va? Sådana saker räknar jag också under begreppet som otrohet. Så definitivt någon som ligger på samma plan som mig som inser vart den gränsen går. Mm-hmm. Så vi kan ju så länge gå ifrån den listan och hoppa över till min vad jag absolut inte söker. Någon som har hett temperament. Någon som inte har samma humor som mig. Som jag sa innan. Någon som är otrogen, delar samma värderingar som mig. Vad som går inom gränsen av otrohet. Någon som är ärlig. Är upfront med att nu känner jag så här och så här. Där hamnar ju på vad jag söker listan då. Då hoppar vi tillbaka till vad jag inte vill ha listan. Någon som är gnällig. Gnabbar över små saker. Någon som är tråkig. Som sagt, någon som inte delar samma humor som mig. Precis som jag sa, va? Åh, herregud. Alltså, ja. Som jag säger, jag kommer fucking få sin resten av livet. Åh, herregud. Och slags, någon som inte har den här mentaliteten att, som säger, jag är för gammal för det där. Man behöver inte bli tråkig och sluta ha roligt bara för man blir äldre. Okej? Okay? Så på den här sidan hamnar ju då ett ungdomligt sinne. Även med åldern. Blir helt okej, ja. Folk måste lära sig skillnad på omognad och barnslighet. Inte samma sak. Du kan ha en barnslig sida, men fortfarande vara jävligt mogen som person. Mognad handlar om hur du hanterar konflikter hitan ditan. Och när vi kommer till mognad, någon som inte använder skällsord som jag gjorde i tonåren, kallar varannan person för idiot. Och diverse andra öknamn, va? Det är omognad enligt mig. Åh, jösses. Så jag har inte bråttom att hitta någon överhuvudtaget. Och jag kommer som sagt vara inte nöja mig förrän jag hittar någon som passar in på alla de här kriterierna. Men drömscenariet vore såklart att hitta någon som
tycker om att synas och höras lika mycket som mig va? Som jättegärna sitter framför kameran och bjuder på sig själv, öppen om allting. Våra kärleksliv etc. På djupet liksom. För jag, ni vet ju, ni som har följt mig länge, att jag inte blyger för att öppna upp mig om typ allting som rör mitt liv. Förutom när det kommer till relation, nära relationer runt om som inte vill vara med på kameran. Det är ingenting jag pratar om av respekt för dem. Men när det kommer till mina egna erfarenheter och mitt eget liv, inga problem att öppna upp mig om det. För jag är en sån här som tänker lite så här att om jag är öppen, pratar öppet och ärligt om precis allting, slash visar att man inte har någonting att dölja, då finns det heller ingenting som någon kan ha emot den. Det är också en väldigt stor anledning till varför jag är så jävla som en öppen bok som jag är. Tore. Men framförallt, en väldigt key point, någon som klickar jävligt bra med min dotter va? Mhm. Och när det kommer till ytligheter, nu pratar vi liksom bara personlighetsprat, för i slutet av dagen, visst, man brukar säga utsidan väcker intresse för vad som finns på insidan. Men i slutet av dagen så är det ändå insidan som kommer spela roll, det som gör att man faktiskt får känslor för en person. Okej? Okay? Det har ju varit ett flertal tillfällen i mitt liv där jag har träffat en person som inte alls är min typ från början när vi träffas. Men desto mer jag har lärt känna personen så har jag blivit attraherad av personen på grund av att jag har blivit attraherad av deras inre. Men om vi nu ska gå in på ytliga preferenser, vad jag tycker ser nice ut. Inte blondiner, inte min grej. Jag föredrar mörkhåriga på både tjejer och killar. Så mörkt, långt hår. För ni ser ju, jag är lite som en korthårig börsflata, typ, fast jag är bisexuell. Men långt, mörkt hår är vad jag föredrar på både killar och tjejer. Och jag gillar inte kroppsbehåring, så hår på bröst och rygg går fet bort. Ben och armar går bra. Men inte mellan bena, bröst, hår och rygg. Som jag brukar säga, hår hemma på huvudet och ingen annanstans. Och det gäller båda tjejer och killar. För ja, det finns faktiskt tjejer som är håriga på oönskvärda ställen också. Och det är väl nästan det. Precis som jag sa när jag hade min lilla vodcast ihop med Emily. Att jag är lite av en hårfetisch. Jag älskar att pilla i hår. Alltså hår som sitter på huvudet nu. Får inga jävla perversa idéer i huvudet här. Va? Men fina ögon. Alltså ögon tilltalar mig. Och ett fint leende. Mm. Sen är ju jag en ass-människa. Så en fin röv skulle inte skada. Absolut inte. Ja du. Så oddsen att hitta min prince eller princess charming. Mm, inte så stora. Jag har som sagt var 36. Jag har aldrig någonsin träffat någon i hela mitt liv som jag känner. Jag har träffat. Jag har flera kompisar som är väldigt lik mig på många plan. Men jag har aldrig någonsin träffat någon där jag känner. Ja, du är precis som mig. Så oddsen att hitta någon som är som jag önskar, precis som mig. För fan vad vi skulle ha så jävla roligt ihop alltså. Och du ska aldrig bli någon bråk om någonting. Vi skulle vara överens om precis allt eftersom vi skulle tycka och tänka precis likadant. Kan vara jävligt tråkigt. Säkerligen enligt vissa. Men nej, inte för mig. För om vi skulle ha liksom precis exakt samma humor. Vi skulle alltså garva sönder oss åt precis allt. Och för fan vilka jävla rövartag vi skulle kunna hitta på alltså. Så som sagt, alltså drömscenariet är ju som sagt att hitta någon som gärna delar YouTube-kanalen med mig, sitter och gör roliga videos, är öppen, där vi kan prata om allt vi gör i livet, djupet om våra relation, ditten och datten, diskutera eventuella relationsproblem som uppstår hitan och ditan, för att visa både alla bra och dåliga sidor i en relation. För är någonting YouTubers har en tendens att göra, så är det för det mesta att visa bara deras bra sidor ifrån en relation. Men man får aldrig se the struggles, alltså diskussioner och hidan och dejta man har i relation som är lite djupare, seriösare för att lösa diverse konflikter och sådana saker va. Det är någonting jag också skulle vilja få med. Och där vet jag, kommer vara jävligt knepigt att hitta någon som vågar vara så öppen som mig. Därav att jag önskar en kopia av mig. Så jag får ju vara beredd på ett lonely life framöver. Men jag har ju som sagt mina nära och kära och alla mina vänner och grejer runt omkring. Och jag trivs rätt gött med att vara här. Själv här hemma. Så även om jag skulle träffa någon så skulle dröja bra jävla länge innan jag ens tänker tanken på att men vi ska flytta ihop. Nej, jag vill bo själv ett tag nu. Passa på att njuta av det här, för som sagt var att bo själv på det här sättet är fortfarande någonting jag aldrig har gjort förut va? Mm. Men jag kommer inte på så mycket mer. Jag har som sagt var inte planerat den här videon över jävla taget. Och jag har suttit och pratat nonstop utan att ha förberett någonting. Så jag bara pratat ifrån huvudet. Jag vill som sagt vara hålla lite i den här relationen va? Vänner emellan så att säga. Mm. Så det här är också en anledning till att jag är så pass öppen som jag är. Som jag kan säga att, eller som jag kan med säkerhet säga att ni som tittar på mig typ känner mig. För att så som ni ser mig framför kameran, det är som jag är helt enkelt. Tog det. Vissa gånger lite mer. Men för mig hur mycket som helst kan man inte visa på YouTube utan att bli totalblockad på plattformen.
Också som Emily sa i våran lilla podcast som vi gjorde. Jag kan länka den videon här uppe inför hörnet. Eller om den kommer där. Där eller där. Kan ni klicka på den videon och kolla på den om ni inte har gjort det. Så säger hon som sagt var själv. Att många youtubers lägger till när de berättar diverse stories. För att det ska spajsa till det lite. Bli lite extra. Jag är mer den som håller tillbaka för att jag vet att om jag säger för mycket, för brutal i mina ord. Så kommer jag bli jävligt demonetized, va? Så jag visar så mycket som jag kan visa om mig själv på YouTube helt enkelt. Säga så mycket som jag kan säga. Utan att bli bannad från plattformen. Ja, men i övrigt, what you see is what you get. Så tack så fan för att du tittade. Så får vi ta hörs och syns i nästa video. Amen. Love you. Bye bye.